Zlatan Ibrahimović. Men du, sitter du här och drömmer nu igen? Hur många gånger ska jag behöva säga åt dig egentligen? Det är läxorna du ska intressera dig för och ingenting annat. Rakt, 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 när ska de förstå? Tjat, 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 vem de gnäller på? Har försökt och fattar så trögt. Jag är ju någon annan och inte den. Don't be-